Har vi en spännande fråga här som handlar om det här med ålder. Fredrik, du var inne på det lite grann i din presentation när du pratade om de äldre målgrupperna och du pratade om Fight Club och så vidare. Och då är frågan egentligen det här, finns det en direkt länk mellan människor med mycket pengar och hög konsumtion? Jag menar på de äldre i Fredriks exempel, säger man här, och de kanske inte är mer lönsamma jämfört med de yngre. Eller hur är det med det? Nej, precis. Alltså, bara för att de är äldre så innebär inte att de är de som går och handlar allt. Utan här måste man vara väldigt noggrann och titta på kategori för kategori och analysera den kategorin vi verkar i. Hur ser våra potentiella köpare ut? Vilka handlar ofta, vilka handlar mer sällan? Och vilka är de inte når idag? Så att bara för att du är gammal så innebär det inte bara äldre som köper majoriteten. Men rätt många produkter som vi idag pratar om och som vi marknadsför har oftast en betydligt högre medelålder än vad vi själva misstänker. Som till exempel den typiska köparen av konfektion och kläder, det låter Knut som hennes barn. Som börjar närma sig någonstans tidig tonålder. Och det här är ofta saker och ting vi glömmer bort, för vi är väldigt i vår bransch och det finns en massa böcker som är skrivna, bland annat Bob Hoffman brukar ju oftast göra sig lustig på det här, The Age Delusion. Vi tänker alltid att vår målgrupp är unga människor, för vi vill också framstå som unga. Och så drar vi ett streck där precis vid 44 och glömmer de 50 plus. Och det är precis den faran, då har vi inte analyserat vem som är köparen, hur stor potential som finns i marknaden. Så att, utifrån mitt perspektiv, varför jag tog upp det, så är det mer att gör din hemläxa innan du gör din kommunikation. Gör inte baklänges segmentering att tro att dina potentiella köpare är de här. Utan titta på hur det ser ut på marknaden, vilka handlar, vad har vi medelåldern någonstans. Och rätt ofta så blir man lite grann förvånad. Det är lite äldre än vad jag tror. Men det har bara med alltså, nu är det ingen befolkningspyramid i vårt land, utan det är en befolkningsromb mer eller mindre. Och det innebär att väldigt mycket äldre människor handlar väldigt mycket av de produkter vi marknadsför och säljer. Och de, som sagt, som jag sa då på förut, de har tid, de har pengar och de vill ofta och har oftast möjligheten att unna sig någonting. De har inte så mycket belånade. Så att glöm inte bort de äldre. Det är man kan ju lägga till en dimension till. De är oftast mer trygga i sin egen självuppfattning. Ja. Mm. Men är du 25 och fortfarande liksom på väg att etablera dig i samhället och i dina liksom sociala hierarkier och sådana saker, så är det kanske lite mindre säkert, utan du styrs mer vad andra gör. Medan är du lite äldre och kan göra lite mer som du själv vill, så har du också mer möjlighet att faktiskt påverkas av extern kommunikation på ett annat sätt. Mm. För liksom peer pressure är mycket starkare än commercial pressure i påverkansgraden. Mm.